Snackis Junior är den perfekta allt-i-en snacklösningen. Den håller din favoritdricka fräsch och har plats för snacks i locket. Snackis Junior är perfekt både i bilen och för sport. Nu kan du också få Snackis Junior med Elsa, Anna eller Olof från filmen Frost. Snackis Junior, den perfekta allt-i-en snacklösningen.